Ge en riktigt varm applåd till Niklas Sunder. Tack så mycket! Som sagt, Niklas Sunder heter jag och jobbar ju på Telia i säga att jag skiljer mig lite grann åt ifrån vissa av de andra talarna som pratar om sin egen verksamhet framför allt. Jag kommer att prata väldigt mycket om dess erfarenheten och kunskapen Runt omkring från Region Skåne, vad det har för någonting när jag jobbade med de nationella delarna, men också i Region Skåne. Men också kopplingen tillbaka till vad är det vi faktiskt gör för någonting som en teleoperatör. Många kan ju ställa lite sig frågan, vad gör Telia inom ramen för Healthcare? Och vi ser ju, som ni kommer märka här när vi pratar lite grann om vad det är vi ser framåt, så hoppas jag att den frågan ska bli besvarad utan att jag behöver tala om det specifikt för er. Om vi börjar med att titta lite grann runt omkring, så var vi inne på det här med att vi blir ju äldre och äldre. Och tittar vi lite kort på den, det samhället som vi har idag och den samhällsstrukturen vi har, så säger ju SKL, Sveriges Kommuner och Landsting, och även regeringen när de har tittat på, tittat på den samhällsutvecklingen som vi har, att om vi inte gör någon förändring utan fortsätter producera hälso och sjukvård på det sättet vi gör idag, så kommer skatten behöva höjas med 13 procent. Och Det är ju ingen av oss som tror att det kommer att inträffa. Och det innebär ju att det måste ske förändringar och det måste ske någonting som gör att strukturen och sättet på vilket sätt vi tar hand om oss själva, eller som samhället hjälper till att ta hand om oss, kommer att behöva förändras. Men det är också så att det händer också andra saker. Det som också händer är att vi får förväntan på, eh, med hjälp av ny teknik, saker och ting vi tar in från andra ställen runt omkring oss, hur jag vill leva mitt liv, ser annorlunda ut. Och Det gör ju också att jag ställer lite annorlunda typer av krav och jag har en liten annan typ av förväntan på den sjukvård som finns och den omsorg som finns. Eh, om vi tittar tillbaka eh, eh, lite kort på vad det är egentligen är som har hänt inom hälso och sjukvården. Så idag så jobbar man ju väldigt mycket med att förflytta sjukvården ifrån sjukhuset och förflytta den till hemmet. Vi pratar om att flytta ut saker ifrån sjukvården. Men återigen så gör vi egentligen bara en ett till ett flytt lite grann. Vi tar tjänster som vi gjorde på sjukhuset, flyttar ut dem utanför sjukhuset eller flyttar dem till hemmet. Vi tittar inte riktigt på de här eh, X-potentialen eller flera gångers förändringen som vi behöver göra utifrån ett innovationsperspektiv eller behöver göra för att ta lite större steg. Och Det gör ju att vi faktiskt behöver börja titta på runt omkring hur skapar vi den framtiden? Hur ser förutsättningarna ut? Det hälso och sjukvårdssystemet som vi har idag i Sverige, det kommer ju att och från ifrån världskrigen. Det handlar om att ta hand om skadade patienter, det om, eller, det, soldater. Det handlar om att få dem återigen ut i krig och få igång det handlar handlade inte om att förebygga välfärdssjukdomar. Det handlade inte om att ta hand om, oss, att ta hand om den hälsosituationen som vi har. Och Det gör ju att vi faktiskt kommer behöva ha lite nya typer av utmaningar, lite nya typer av dialoger, rent generellt sett. Och det gör att det vi egentligen behöver börja fundera på är ju faktiskt hur tar vi oss dit? Och hur stöttar vi oss i den situationen? Hur kommer, hur, hur kommer hälso och sjukvårdssystemet behöva ändras? Hur kommer omsorgen behöva se ut? Och vilket ansvar har du själv runt omkring det? Och Naturligtvis så är det ju så att mängden tillgänglig information, det här är ju en sak som, som vi, vi jobbar med, eller som jag jobbar med i vårt team. Det handlar ju om att försöka skapa ett konto, en förutsättning för att kunna börja strukturera all den informationen som finns runt omkring din hälsa. Kunna samla in värden av olika slag. och se till att den informationen finns tillgänglig på ett sätt så att den kan delas med vården eller den aktören som du vill dela det med. Och Det i sig är ju inget avancerat. Ett antal av oss sitter med och tittar på hur svårt kan det vara att ta en sensor, stoppa in tekniken eller samla värde till den och ge det värde till någon annanstans. Det stöter vi på i flera olika dimensioner. Däremot när vi lägger till lagstiftningarna som vi har i de olika områdena, vi börjar titta på runt omkring vad det här innebär. Det är personlig data, det är hälsoinformation runt omkring dig. Vill du att allting ska bli tillgängligt för ett försäkringsbolag eller inte? Och så vidare. Så uppstår det plötsligt en hel dimension av frågeställningar som vi kan titta på lite senare. Då. Den andra delen handlar ju lite grann om att vi är ju ganska bortskämda idag med ett antal typer av tjänster som kommer ifrån din telefon. Jag antar att de flesta av er har använt Google Maps någon gång. Sådär. Ni tycker att det är fantastiskt skönt att telefonen vet var du finns. För någonstans. Du talar om var du ska, för någonstans. du får lite hjälp att navigera om det finns några trafikstockningar eller om det finns någonting annat på vägen runt omkring det. Du kan välja om du kanske ska gå eller vilket fortskaffningsmedel du ska använda. Och det är lite grann vad vi ser runt omkring här, att tillgången runt omkring på din bil. Men vi börjar tillämpa det på den andra sidan. Och vi tänker att din telefon vet hur du mår idag. Hur har du sovit? Eh, vad har du ätit för någonting? Eh, hur mår din hälsa? Vilket är dina risker utifrån ditt, ditt DNA, dina ärftliga risker? din andra bitar. Du talar om att du vill bli 100 år. Du vill ha det där glaset in på fredagskvällen. Eh, du är lite slarvig med motionen. Där i de här delarna. Du kan tänka dig en hamburgare ibland eh, och lite så vidare. Eh, och så får du ett stöd och en hjälp i din telefon istället som talar om hur du ska navigera ditt liv för att faktiskt kunna uppleva de sakerna som du tycker är viktigast för dig i den situationen som du befinner dig i. Och det kommer se olika ut för oss allihopa. Det kommer inte finnas ett svar som säger att de här sakerna är viktiga för mig och ska också vara viktiga för alla andra. Det innebär att det här kommer att bli en helt ny individuell uppsättning i hur det stödet som du behöver och vad du kommer behöva för någon typ av stöd framåt. Samtidigt så kan vi ju konstatera att det här är två bilder ifrån en läkare i USA, Erik Toppol som förekommer i Twitter och som förekommer i massa andra perspektiv också. På den högra bild, eller vänstra bilden här så är det naturligtvis, säger ju den att mängden tillgänglig information kommer att öka levinata, Att Det kommer att finnas mycket, mycket mer information som vi också såg på de föregående bilderna. Men det som är intressant är det som man säger nere i hörnet här. Där han egentligen säger att den utveckling som sker nu är att vi går ifrån att kunna diagnosera sjukdomar till att vi kan managera dem, till att vi kan predict and prevent. Att om man tar ett exempel bara för att konkretisera det. Om vi tar diabetes som exempel, typ 2, så är det ju så att vi har tidigare kunnat diagnostisera och fått diabetes. Vi har också kunnat ge dig ett stöd för att kunna managera det. Du har fått blodsockermätare, du har fått insulin. Du har fått ett egenvårdsansvar, som det heter rent juridiskt sett. Du har fått en möjlighet att managera det själv och följa upp de bitarna. Trots det så är vi duktiga i Sverige på att amputera kroppsdelar. Vi amputerar 1500 personer amputerar sina kroppsdelar varje år beroende på att vi inte har skött diabetesbehandlingen på rätt sätt. Samtidigt så kan vi också konstatera att nästa steg däremot, när vi kommer upp på predikt, då behöver vi också faktiskt förstå vad det är för parametrar vi ska mäta, eller ska mäta på dig för att förstå att du är på väg att utveckla diabetes typ 2. Eh, eh, vad är det för några, för några värden i din kropp? Om du kommer till läkaren så kan du göra en undersökning. Men det intressanta kommer ju plötsligt när vi börjar flytta upp oss på, på den översta nivån och vi inser att om du bor på det här geografiska området, har det här avståndet till ställe har så här långt till en gymnastikhall, har den här lönenivån och så vidare, ja då är sannolikheten kanske 80 procent att du kommer utveckla diabetes. och Då plötsligt kommer hälso och sjukvården över till någonting helt annat. Det handlar om samhällsplanering. Det handlar om hur vi bygger upp folkgrupper, var vi placerar ut snabbmatsställen och andra saker. Kopplar vi det som hälso och sjukvård idag? Kanske inte riktigt. Det innebär ju också att när vi gör våra insatser och behöver titta på de personerna som vi ska stödja utifrån telefonexemplet som jag tog precis innan, så kan vi ju se att det stödet och var vi ska göra insatserna. Vem är det som behöver hjälp? Det är kanske inte den personen som vi hade inne 12 månader tidigare, som vi nu har bokat ett uppföljningsmöte med 12 månader senare i hälso och sjukvårdssystemet. Utan det kanske handlar om att vi löpande kontinuerligt ska samla in den informationen som finns. Vi ska analysera den informationen och vi ska förstå vem är det som har ett avvikande beteende och vem är det som faktiskt just nu behöver hjälp snabbast eller behöver bäst hjälp för att vi ska kunna undvika, undvika de här delarna. Um. Om vi tittar lite grann på det och gör en reflektion tillbaka och så kan vi fundera lite grann runt omkring Hur kommer din framtid att se ut? Eh, vad är det för typ av hälso och sjukvård som du förväntar dig idag? Eh, vi har en förväntan i där vi utvecklar och tittar på många digitala tjänster i väldigt många andra branscher. Eh, det ställer ju frågetecken tillbaka till vad är din förväntan och hur vill du driva på saker och ting. Samtidigt kan vi säga att när jag var i Region Skåne så hade vi 800 IT-system. 490 IT-system med patientuppgifter i de olika systemen. Eh, vi hade en miljö och en förutsättning som innebar att vi fick göra 100 tjänster per år. För annars tyckte verksamheten att vi hade för mycket störningar. Eh, och det innebär ju att det tog åtta år att uppdatera alla system en gång. Eh, och samtidigt så säger folk, varför uppdaterar vi inte upp fler digitala tjänster? Jo, men om inte vården hittar som är experter och som jobbar i den varje dag, information i de här 490 systemen för att kunna få en översikt för patienterna. Hur tror du att patienterna ska kunna göra det? Vi kommer tillbaka lite till den här diskussionen som vi hörde innan med, med Gröna Lund och med andra delar också, där det handlade om för liksom, hur ser basförutsättningarna ut och hur kommer man i kapp egentligen? Och får man rätt andrum eller får man inte andrummet för att komma kapp? Och det gör i alla fall att det inte är så lätt att bygga in de här delarna. Men vi har en annan stor möjlighet och det handlar ju om den IoT-resa som sker nu. Mängden information som kommer från olika sensorer av olika slag, oavsett av om de ser halva analoga ut eller om de är helt digitala av olika slag, så har vi en möjlighet att börja samla den informationen i alla fall på ett strukturerat sätt. Vi har möjlighet att från den strukturerade informationen börja göra analyser av olika slag, även om vi har en del legala utmaningar för om en dator får ge en rekommendation på om du är sjuk eller inte, eller och så vidare. Det finns det ett medicinskt ansvar bakom det? och så vidare. Men det vi kan ta ett antal stegen framåt i den här resan successivt, till det blir mer tillåtande att kunna använda det digitala stödet fullt ut. Och Det gör någonstans att vi kommer tillbaka till lite grann i hur kan vi börja ta de här stegen? Vad kommer vården till att mäkta med? Vad kommer samhället till att mäkta med för någonting? Och vad kommer du som en individ behöva ta ett personligt ansvar runt omkring? Och hur kan du driva det ansvaret framåt för att kunna stödja den här verksamheten? Vi kan ju se att tempot i de här förändringarna går ju på vissa områden extremt långsamt och på andra områden extremt snabbt. Och mängden sensorer och olika delar som kan börja monitorera det och ge ett stöd på olika slag. Ja, det finns ju hundratusentals appar. Det finns massa olika sensorer där ute runt omkring det. Utmaningen är att det är ganska stor konflikt mellan dem och hur vårdsystemet i sig fungerar. Och Det är också ett antal delar som vi jobbar en hel del med nu att försöka överbrygga emellan. Hur kan vi börja kommunicera emellan? Hur kan vi utbyta informationen på ett strukturerat sätt? Hur kan vi skapa det här stödet för dig i din telefon framåt som gör att du får det Sen kan man tycka att man blir lite rädd. Är helt övervakad? Kan inte bestämma nånting? Ska bara bo i det här värderade rummet helt och hållet för att jag inte ska ta några risker? Naturligtvis inte. Det gäller att hitta den här balansen. Du måste vara med och styra. Du måste vara med och sätta upp dina premisser på dina begränsningar av olika slag. Så att, eh, Det var egentligen de delarna som jag hade tänkt. Vi har någon kompletterande fråga eh, som vi hade tänkt att nyttja eh, er till också här. Exakt. För saker kommer ju hända. Absolut. Ja, och då är ju frågan, hur snabbt kommer det egentligen att gå? Mm. Så om ni tar fram era mobiltelefoner och så går vi till den frågan som heter just det här, hur långt bort tror du vi är innan den här förändringen har skett? Är det så att den är om hörnet inom bara något år eller ser vi något spann på fem, tio år? Eller är det så att det är väldigt omöjligt att säga när vi faktiskt är där du har... Ja, precis. Skrivit oss. <laughs> så här. Och då kan man ju säga att den första den är ju upp, upp till fem år då egentligen. Ja. Ja. Fast ändå om hörnet, för det känns ju så när man tittar ja, tillbaka precis. fem år. Då är det i hörnet. Ja, det är ju precis som ja, hörnet. Det går vansinnigt fort. fort. Ja, ja. Och Då ser vi här att de flesta tror ändå och safear på mittentalternativet. Fem, ja. tio år. Vad, vad säger du själv om det? Nej, men jag, tror det också man, man, jag var på en forskningskongress här för något, ett år sedan eller så där man pratade med, med läkare från hela världen som var inne och diskuterade de här delarna. Och de säger ju att inom en tidsperiod på åtta år så kommer vi hitta och identifierat i de ärftliga riskerna som vi, kan, kan göra, eller som vi kommer att ha och vi kommer att ta fram åtgärdsprogram på vilka förändringar du behöver göra för det. Och då följer de andra bitarna med. Och då har vi på något sätt ett antal viktiga parametrar in. Tittar vi på den rena teknikutvecklingsdelen så tror jag ju att, att det här med konsumentens intresse för sin hälsa, engagemanget och förståelsen i att säkra sin livskvalitet... För man har ganska många år kvar. Idag så är är i princip alla som föds kommer att bli över 100 år. Det är ganska många år från 65, eller om det nu blir 70, och upp till 100 år som det kan ha roligt. Betyder det här att vi faktiskt kommer att bli friskare? Den är ju en väldigt intressant fråga, för den frågan har ju både alltså departementen tittat på, SKL och andra personer, för det kommer ju tillbaka till att om vi blir äldre blir vi också friska. Fortsätter vi som vi gör idag så är man inte säker på det för att vi får välfärdssjukdomar som rullar ut ganska snabbt. Vi får andra typer av sjukdomar som kommer. Men däremot, så tror man, tittar man trendmässigt, man ser hur tekniken kommer, vi ser på engagemanget runt omkring frågeställning och vi ser på förutsättningarna, så hoppas man ju att det är ditåt man ska komma. Och vi måste komma dit, för samhället klarar inte någonting annat. Då innebär det, som i allt som vi har pratat om idag att det handlar om människor också, att faktiskt kunna ta till sig det här och använda det på rätt sätt. Du, vi har ju en fråga till. Absolut, ska vi när det, det gäller just det här med din hälsa, din... Ditt välmående. Vem litar du mest på Jag att stödja dig att få en bättre hälsa och en bättre livskvalitet? Är det vården du litar på? Är det gym, PT? Är det dig själv eller är det andra? Inte många som betalar för PT här ser det ut så Nej, det verkar ont om det. Alltså. De verkar inte, inte få någon valuta för det i alla fall. <laughs> exakt. exakt. det kommer någon bara för det. <laughs> ja, precis. Ja, Det här är ganska solklart. Ja. Vi litar inte på vården. Nej, Det var inte mycket det. Och gymmet var ännu sämre. Ja, fast ändå så kan man tänka att vården har väl ändå ett något visst ansvar? Vården det borde det ha ett ansvar och ha en tydlig roll att spela. I Vi det här. litar inte på dem. Mm. Det finns ju en, en, en person som varit ute en del och pratat i media, Sara Riggare, eh, som är Parkinson-patient och som, pratar, eh, om, eller som forskar om sig själv på Karolinska. Hon säger ju det att hon har en timme om året med sin läkare. Hon har 5200 timmar med sig själv att ta hand om sig själv. Hon säger ju det att om jag bara skulle liksom bara utgå från det som läkaren har som kunskap om mig så skulle jag inte vara där jag var idag. Då skulle jag liksom inte kunna göra de sakerna jag gör idag. Så Det handlar väldigt mycket om att se stödet, förstå de här sakerna och se runt omkring det. Så att jag tror att det kommer väldigt mycket tillbaka till mig själv och sakerna runt omkring det. Sen gäller det att hitta säkra källor för att ta i information och stöd. runt omkring det. Och bra, coola prylar så att man kan tycka att det är lite roligt att ta hand om sig själv också. Precis. Stort tack, Niklas, för att du delade det här. En liten docka till dig också. Tack, tack så mycket.